God morgon! Idag så är det måndag och jag är hos pappa i Kvibille. Och ja men, vi har ätit frukost, fixat håret och ja men, gjort allting. Och taxin kommer om en liten stund. Så snart ska jag åka till jobbet och jag skulle vara med Louise idag men jag vet inte vad vi ska göra. Men hålla på med YouTube, det är ju det vi brukar. Men taxin kommer när som helst, så om jag lägger ner er i väskan så ses vi igen på jobbet. Nu så har jag kommit till jobbet och idag så skulle vi fixa mitt schema. Och sen vet jag inte vad som mer händer idag. Det får vi se. Hur vill du lägga böckerna då? Jag vet inte. Nej. Jag har ingen aning. Då känns det som idag är ju en jättebra dag att göra lite research. För lite pyssel. Jag vet vilket pyssel jag vill filma. Vad behöver du för att filma det? Jag vill göra det här armbandet. Med fladdermössa? Ja. Och sen vill jag göra sånt armband. Ja. Absolut. Är det någonting och sen vill jag vika origami. Okej. Vad ska du vika för någonting då? Jag tänkte jag kunde vika en låda. Och typ kanske... Hur man viker ett hjärta. Hur man viker ett bokmärke. Det kan vi väl ha. Men kanske filma idag. Schemat är där. Trapparna sitter där. Varsågod. Kör. Men jag vet inte om jag ska filma när. Eftermiddag. Så kan vi planera lite och plocka fram alla grejer vi behöver. Kanske. Här är det filma. Då sätter vi under eftermiddag. Där. Precis. Vilken dag skulle jag vlogga? Torsdag. Då kan du sätta egentligen den. Skulle vi haft så jag sätter den där. För det gäller ju hela dagen. Men du kan väl sätta den där bara. Och så kommer Halloween-bilderna. Där sen. Ja. Så ska vi bara fixa det. Och sen... För då tänker jag att då gör vi det hela dagen. Så är vi med... Ja men precis. Och sen, för då är du med Inga på torsdag. Men då gör ni Halloween-grejerna. Och sen på fredag är du med mig. Men det var om vi hade origami, pappa. Vi ska göra en ny lapp också. Plocka fram eller planera. Planera har jag satt där. Men vet du vad, kom. Jag har ju ändå tagit med den. Och det var den här användningen. Så jag har inprint typ fram. Okej, men först viker man en låda. Jag kom på en bild man kunde haft. Testa pyssel. Men jag behöver sax. Hit med den. Kan jag snälla få saxen? Absolut. Så säger man. Jag tänker att det är lite trevligare än bara hit med den. Nu så har vi ätit. Jag glömde bara säga och filma det. Men jag håller fortfarande på och viker för att jag tränar på hur man viker. En sak som ni kommer sen se på min pysselkanal. Så det är om jag ska filma den nu. Okej, det här behövs inte. Nu så ska jag filma det här. Så nu ska bara få allting att bli bra. Men typ så. Och där ser man det. Nu så har jag filmat två videos. Det blev jättebra videos. Eller jag tror det. Jag har inte kollat på dem än. Men jag tror de blev bra. En lite större pysselvideo och en lite mindre. Men nu så skulle jag avsluta för att snart ska jag åka hem. Så vi ses igen där hemma. Nu så har jag kommit hem från jobbet och det känns lite sådär just nu. Alltså jag kom hem för ett tag sedan men de har ändrat om lite här nere. Och jag var inte beredd på det. Och de var väl inte heller beredda på det. Så de har ju inte förvarnat mig om att det var ändrat.
Så de har rivit lite av en vägg och satt dit en dörr. Så det är typ det de har gjort här. Men det är bara jobbigt när saker ändras och jag inte är beredd på det. Men nu har jag kommit hem i alla fall och jag vet inte, jag tänkte försöka fixa lite med potatis och jag vet inte. Vi skulle äta pannkakor ikväll i alla fall. För alltså jag har hittat ett bra hamsterkonto och jag har sett att potatis har det inte jättebra. Eller han har det ju rätt så bra, men han kan få det bättre. Så nu ska jag försöka att få det bra hos han. Nu så har jag fått en skål och ska gå ut och plocka lite för att vi ska prova att torka lite löv och sånt. Så typ smultronlöv skulle vara bra, så jag ska se om det finns några kvar. Och maskrosblad. Här är lite smultronlöv. Vi tar lite. Och vi ser vad det blir av det. Det blev inte jättemånga, men några. Nu ska vi ta lite vinbärlöv också. Har inte vi vinbär här? Först, titta. Det är vinbär. Då tar vi de gröna fina löven. Se om här finns några. Där. Här finns ju mycket löv, men jag vill inte ha de här som är lite bruna. Nu så har vi tagit lite sådana löv också. Det är lite dumt att jag kom på det här nu när det är höst. Men ja, man får ta det som finns. Nu ska vi se om det finns något äpple eller alla är så här äckliga. Vi ställer skålen där och så går vi och kollar. Vad det finns. Nu så har jag varit ute och plockat. Det blev ändå lite jag fick ihop. Men det är lite synd att det är höst. Men nu är det dags att äta. Och det är pannkakor. Ja, det är superbra. För det är gott. Och sen efter vi ätit så ska vi fixa med löven och det. Men då ska man först lägga ut. Superbra. Ja, ska de torka upp där då? Nej, sen ska man ta med pappa och pressa på. Ja, men då torkar man dem. Ja. Jag gör så här då. Ta den så, dubbel. För att den är egentligen för liten. För att hamstrar springer flera kilometer varje kväll, natt. Sen ska du egentligen, alltså bottenmaterialet ska vara 30 cm. Har du det nu? Jag har det, ja. Men jag håller på att fixa min bur lite mer för att alltså göra den ännu bättre. Så jag ska beställa massa saker nu för att alltså, min bur är fortfarande inte jättebra. Jag behöver mer gömställen och sånt. De ska ha minst 3 hus. Sen ska de ha liksom olika substrakt eller vad nu det heter. Så de ska ha mossa, de ska ha kokosjord. De ska ha olika sorters grejer och liksom gå på och sånt. Alltså det var så mycket. Nu så har jag pratat med en kompis och löven och det är fortfarande i ugnen. Det kommer inte hinna bli färdigt innan jag ska i säng. För jag ska snart i säng. Jag skulle ta min medicin nu. Och sen efter det så är det typ ta det lite lugnt. Och sen är det dags för sängen. Men ja, det var detta som hände idag. Jag vet inte hur mycket ni har sett. Hur mycket jag har gjort. Lite har hänt i alla fall. Inte jättemycket. Men jag ska försöka göra potatisbur så mycket bättre än vad den är nu.
Så jag hoppas att det kommer bli bra i alla fall. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!